Feaderfaxgallen. Knarkstuben. Waffan. Av Don Vanolos. Insulig doggy Uoli. Oh, shit. Sorry for that. Not to get home, not he's lucky to just keep us at my country again. Oh, shit. Not a whole shit. Dishes. Make me more just shit. Yacht air, oh shit, hey, now yacht eel, perko. Följ med mig nu i skogen, fet mongo fan, så att jag kan döda dig. Men, orka att lida dad igen, jag ska stampa på din fot. Men, man is också, fjätter face kallen och fet mongo fan är här. Because you are your little tar. Vad fan säger du, idiot? Jävla tas nerd. Oh shit, boda bo. Du ska fan inte vara kaxigt mot mig. Kom ner från den där knarkstuben så ska du få spö. Demona. Jag hatar okej, inga frågor. Haha, du blev väldigt av en illa biten fågel. Håll skiten, fet mongo-fan. Nu tycker jag att vi går hem. Garrel, jag ska göra rush av dig. Ni ska lösnöra. Men kom då till mig och fjärna. Vem är rädd för en shit som du? Vem tar en tag? Jag är ju rädd för dig. We Magnar Stuben for Leo and Lick Magnar. Men du får en get fit mongo fan. Jag ska ha allt. Nej, jag ska snowboard Stuben och säga det till dig. We